Jag är väldigt glad att få vara här och jag tycker det är väldigt roligt att så många vill fundera mera tillsammans med mig om bönen. Och det som jag ska säga här under den här tiden, som är en trekvart ungefär, det går att hitta i en bok som jag har skrivit, som kommit ganska nyligen, som heter Finna bönen som redan finns. Och den skrev jag rätt mycket utifrån mina egna behov, för jag har i hela mitt liv egentligen funderat på bönen på olika sätt. Vad är en god bön och hur hittar jag den? Och, ja, men ni vet ju alla de här hindren i bön som dyker upp här och var i livet. Man tappar intresset och det känns inte energifullt och sådär, och man undrar vilket som är ett gott sätt att be. Så jag har funderat i många år på det här, och så någon dag fick jag för mig att men det där vill jag sammanfatta i skriven form på något sätt. Och den här boken består av de 47 små kapitel som borrar i 47 stycken enskildheter kring bönen. Och den här stunden som jag tänkte tala, den är egentligen uppbyggd på samma sätt. Det är några provborrningar kan man säga. Så tycker man någonting är konstigt får man läsa boken, för då hittar man andra borrningar som kanske löser problemen. Eller så frågar man mig i den här frågestunden efteråt. Men den här boken är skriven rätt mycket utifrån egna behov. Det var saker som jag tyckte, det här behöver jag gå lite mer till botten med, för att det var spännande och viktigt. Sen finns det en sak till som jag också vill säga så här redan i början, att den här boken är skriven och det här föredraget utgår också i väldigt hög grad ifrån individens bön, alltså min bön, den enskilda bönen. Men det är ju bara en del av bönen, och en hel del skulle nog av oss skulle nog säga att egentligen kanske det är gemenskapens bön som är själva bönens utgångspunkt. Där kan man tycka lite olika, men det som jag har märkt i alla fall under de här åren som jag arbetat med boken, det är att individens bön och gruppens bön följer rätt olika dynamiker. Och ibland så kanske det inte är så dumt att titta på dem liksom utifrån olika perspektiv. Kanske någon gång så kommer jag att skriva en bok om gruppens bön också. Men det här är individens bön som jag har skrivit om och som jag tänkte tala om. Vi är ofta rätt praktiska när vi talar om bön, så det tänkte jag inte prata om. Utan jag tänkte tala rätt mycket om bönen som redan finns i våra liv, om bönen som ett hoppets tecken och om bönen som en av de sammanhållande faktorerna i vår mänsklighet. Bönen bygger broar i mycket högre grad än vad vi tror. Och så lite annat, men inte så många praktiska tips. Var stilla ett ögonblick bara. Nu fick du svar på bön. Och nu fick du ett bönesvar till. Och nu fick du ett till. Varje gång som vi andas så får vi bönesvar. För jag tror att det finns en sorts grundbön i tillvaron som lyder: Gud, ge mig liv. Bokstavligen många gånger per minut så får vi svar. Även många av oss som ganska ofta tänker med förundran att det är egentligen konstigare att kroppen fungerar än att den inte fungerar. Och det här är i sig ett någon sorts diskret påminnelse om Guds verk. Ett svar på den här grundbönen: Gud, ge mig liv. Varje utandning när vi tömmer lungorna, det är en överlåtelse till Gud. Jag litar på att jag får ett andetag till. Varje inandning, den är tack till Gud. Tack gode Gud för att du gav mig liv den här gången också. Du fyller mina behov och du ger mig luft. Du ger mig livets ande. Ikväll när jag går och lägger mig så har jag fått bort åt 20 000 bönesvar sedan sist. För det är ungefär så många gånger som vi andas varje dygn. Och då är det ju inte konstigt, eftersom det är så att andningen faktiskt är en av de vanligaste bilderna för bön. Och många religioner knyter sin bön nära andningen. För många år sedan så arbetade jag med min doktorsavhandling som handlade om ritualer. Och då någonstans där så blev jag varse hur bakvänt vi ofta tänker om riter och om bön. Så jag tänkte göra en liten parallell här nu. Resonemanget, det har ni säkert hört från många människor som inte tror på Gud. Det är ungefär så här:
hur kan man tro att man kan påverka bönen, världen genom riter och böner? Och så brukar ofta det där med regndansen komma som ett exempel. Hur kan man tro att man kan påverka meteorologiska omständigheter genom att dansa? Men bakom de här rätt så berättigade frågorna så ligger det en dold förutsättning. Och det är just att riter handlar om att försöka påverka verkligheten. Och här tror jag att vi kan ana en sorts parallell till bönen. Det finns ju en ganska vanlig föreställning om att bönens främsta syfte är att påverka den fysiska verkligheten. Utifrån perspektivet, jag är missnöjd med någonting som jag ser, och då ber jag Gud att ändra på det. Lite kantigt uttryckt. Men det är lätt att se att de flesta riter, om vi ska byta till det exemplet, inte alls försöker påverka världen. Istället så följer de naturens rytm och livets utveckling. Allt enligt logiken. Eftersom det blivit dags för jul så firar vi julens riter. Och det fungerar. När vi firar riterna så blir det jul. Det här är lite banalt, det inser jag när jag säger det. Men så fungerar det faktiskt. Och regndanserna, de dansar man också på det sättet. Man dansar när man vet att regntiden börjar. På samma sätt kan man säga att bönen Gud ge mig liv, det är en oftast outtalad bön som följer andningens gång istället för att försöka påverka den. Jag tar i tillit emot det som jag får från Gud. Vår grundläggande, outtalade mänskliga erfarenhet, det är alltså att riten fungerar och bönen får svar, inte motsatsen. Genom regndansen firar man regnet, genom julgranen firar vi julen och i bönen så tackar vi för livet. Erfarenheten att riten och bönen fungerar blir därmed så att säga det dolda skälet till att vi också tar till rit och bön när den fysiska verkligheten hotar oss. Och så gör man i hela världen. Vår erfarenhet säger ju oss att när vi firar jul så blir det jul. Alltså är det rimligt att dansa regndans när regnet uteblir. Och vi ber när vi blir sjuka. För vår grundläggande erfarenhet är att både rit och bön fungerar. För normalt så går den med skapelsen istället för att gå emot, försöka förändra den fysiska verkligheten. Ibland hör Gud bönen som också går mot den fysiska verkligheten. Det är många människor som har erfarenhet av detta, av helande till exempel. Men det är inte det som är bönens huvudsakliga angelägenhet. Det är de 20 000 bönesvaren om dagen. Att vi får liv varje inandning och att varje utandning är en bön om liv. Genom att göra den bönen tydlig så bekräftar vi inför Gud, varandra och oss själva att vi faktiskt anar Gud i allt, hela tiden. På kristet språk skulle man kunna uttrycka det här som att det finns en Guds uppenbarelse med naturlagarna och det finns en Guds uppenbarelse mot naturlagarna. Men av olika kulturella och psykologiska skäl så brukar vi ibland övervärdera Guds uppenbarelse mot naturlagarna, det som vi brukar kalla för underverk, och undervärdera Guds uppenbarelse med naturlagarna. Vi ser liksom inte gåvan eftersom vi har blivit hemmablinda. Konstigt nog så verkar vi ibland anse det märkvärdigare att ha fått en fot helad än att helt enkelt ha en fot. För min del så tycker jag nog att egentligen så är det senare ett bra mycket större under. Alltså så lätt det är att tappa siktet på det självklara, att Gud ger liv, att Gud ger skörd och växt, luft och vatten. Tack Gud för att du ger detta utan att jag tänker på att be om det. I katekesförklaringen till fjärde bönen i vår fader, ge oss det idag det bröd vi behöver, så säger Martin Luther så här: Gud ger väl dagligt bröd också utan vår bön åt alla onda människor. Men vi ber i denna bön
att han låter oss inse det och med tacksamhet ta emot vårt dagliga bröd. Det här tänker jag, det är den stora bönesinsikten som vi behöver göra i dagens samhälle. Och det är något som vi faktiskt behöver be om hjälp med och som vi behöver hjälpa varandra med. Hjälp mig, som Luther sa, att inse detta och med tacksamhet ta emot mitt dagliga bröd. Eller vår dagliga luft. Det är ingen tillfällighet att just andningen är ett så centralt motiv i många religioner och i kristen tro. Hela livsrytmen är ju kopplad till andningen. Jag andas ut och ger. Jag andas in och tar emot. Vi använder oss kanske av andningens rytm i meditationen för att den förankrar oss i världsalltets grundrytm. Och rent sakligt så kopplar andningen mig också till Guds skapande verk i den biologiska rytmen i tillvaron. Koldioxiden som jag ger behöver växterna, även om koldioxid just nu i vår tid har ett lite dåligt rykte, så är det ju faktiskt så det fungerar. Koldioxiden jag ger så behöver, den behöver växterna. Syret som växterna ger, det behöver jag. Liknelsen blir rätt tydlig. När jag andas ut så ger jag. När jag andas in så får jag. Och den teologiska parallellen är bönen. Gud, ge mig liv så att jag kan ge liv. I det mest självklara möter vi Gud. Och i det mest självklara samverkar vi med Gud i att ge liv. Vi är liksom alla delar av hela skapelsens bönesvar. Att se Gud i allt, det handlar inte bara om att se vad Gud ger mig, utan också om att se vad Gud ger genom mig. För några år sedan så läste jag en bok om fotografering, kontemplation och bön. Om det är någon som tycker det där perspektivet verkar spännande så finns det en hel liksom uppsjö av litteratur om det, om fotografering och bön och kontemplation och meditation, hur det hör ihop. Men det är inte sidospår. I alla fall, författaren av den där boken, hon heter Christine Walters-Paintner. Hon frågade där hur det kommer sig att vi säger att vi tar ett foto. Hon menar motiven och bilderna, de kommer ju egentligen till oss. Men vår kultur, den är präglad av vår uppfattning att vi tar istället för att vi får. Vi skaffar barn istället för att få barn. Vi tar ett bad, vi tar en paus och så vidare. Egentligen kanske man skulle uttrycka det som att vi får ett barn. Vi får en bild. Vi får en paus. På samma sätt tänker jag är bön mycket mer någonting som vi får än något vi tar eller gör eller ger. Parallellen till andningen den visar att bön är något medfött. Inget vi behöver anstränga oss för att uppfinna eller hitta på. Bönen är något som liksom redan finns. Men vi uppfattar den lätt som en mänsklig aktivitet som ska tillföras det vanliga livet, eller vad vi kallar det för. Ett rätt sekulärt sätt att tänka på bön egentligen. Och jag anar ibland att föreställningar om att bön är något som vi själva skapar, det ställer sig liksom i vägen för den bön som redan finns och hindrar oss från att se den. Det finns mängder av böcker om hur man ska be, och det är väl bra. Problemet är att det skapar intrycket av att man liksom måste vara kunnig för att be. Jag menar, om andningen vore en prestation så skulle inte jag våga ta ett andetag. Man skulle egentligen, om man spetsar till det, kunna säga att själva ordet bön krånglar till det. För att det finns ett särskilt ord, ja men det skapar ju ett intryck av att det här är något annorlunda. Så själva ordet riskerar att skapa en sorts distans till bönen. Bön, det är något som andra sysslar med eller något man behöver specialkompetens eller utbildning för att kunna ägna sig åt. Så precis som det finns en massa bilder i samhället hur vi borde leva, så finns det också en massa bilder av hur bön borde se ut. Det är lätt att bli förälskad i eller frustrerad av sina drömbilder av vad bönen borde vara. Och sådana bilder är ganska vanliga. Och sådana bilder
det förmedlar vi ganska ofta utan att tänka oss för. Till exempel, hur många gånger har jag inte själv sagt låt oss bli stilla och be? Varför det? Varför ska man vara just stilla när man ber? Många gånger är det väl mycket mer relevant att säga låt oss bli aggressiva och be. Om det är det som är viktigt i mitt liv just nu. Alla de här bilderna gör att rätt många faktiskt uppfattar bönen som en ansträngning eller som en prestation. Och i förlängningen därmed också som en besvikelse. Men bönens utgångspunkt är Guds gåva och inte människans ansträngning. Så jag tror att ibland är det bäst att försöka hålla lite distans till de där bilderna. I Romarbrevet så skriver Paulus om bönen och den heliga anden. Han skriver så här, ni känner säkert igen det. Vi vet ju inte hur vår bön egentligen bör vara. Men anden vädjar för oss med rop utan ord. Och han som utforskar våra hjärtan vet vad anden menar. Eftersom anden vädjar för de heliga så som Gud vill. Samma vittnesbörd finns om Jesus. Han visste av sig själv vad som fanns i människan. Första citatet från Romarbrevet 8, andra från Johannes 2. Gud vet vad vi behöver. Det behöver vi inte informera Gud om. Innan ordet är på min tunga vet du, Herre, allt jag vill säga. Psaltaren 139:4. Bilden som tonar fram här, det handlar snarare om att i hela tillvaron och i våra hjärtan ständigt pågår en bön som bygger på Guds djupa förtrogenhet med det mänskliga. Den bönen kan vi göra oss medvetna om. Sett på detta sätt så är bönen i sin djupaste karaktär ett Guds initiativ och bönen är i sig själv ett svar. Visst är det gott att kunna formulera sig, men Gud vet redan vad bönen innehåller. Flödet pågår så att säga. Ett av mina favoritcitat om bönen, lite provocerande, det är hämtat från den katolske prästen Gerard Hughes. Han skriver så här, ingen kan be. Bön är en överlåtelse av hela vår varelse till Gud, så att Gud får bli barmhärtighetens och medlidandets Gud för oss och genom oss. Allt för mycket medveten ansträngning kan ta död på bönen. Bön handlar om att låta Guds ande be i oss. Det fanns en benediktinerabbot som heter John Chapman på 1800-talet och han lär ha sagt så här. Pray as you can and not as you can't. Be som du kan och inte som du inte kan. Och jag tycker det är klokt. Vi behöver hitta vår egen bön och skydda den. Bönen är en skör planta som mår bäst av att få växa i lugn och ro. Om den nu behöver växa. Det är ju Gud som ger bönen som gåva. Ofta använder vi ordet bön om människors försök att medvetet tala med Gud eller att leva medvetet tillsammans med Gud. Och människor som längtar efter att hitta en relation med Gud säger ofta just så. Jag ber. Men eftersom bön och andning hör så nära ihop så kan man faktiskt också vända på det här sättet att resonera. Omedvetenheten blir då en utgångspunkt för bönen. Så redan nu så kan vi glatt eller bävande säga till oss själva. Hoppsan, jag ber tydligen. Det hade jag ingen aning om. Vi tänker ju ofta att först kommer tron på Gud och sen kommer bönen. Tänk om det är tvärtom. I andningen finns bönen och i den andningen lever vi i oreflekterad relation till okänd vän. Och jag tänker i det här samhället kanske motsvarar den bilden av hur många faktiskt tänker kring bönen. Man funderar inte så mycket kring Gud. Man bara ber helt enkelt. Om vi tänker på Gud som en person och våra liv i relation till Gud så tänker jag, medvetet eller omedvetet, så kanske det är bönen som är tron. Och då blir det ju ännu viktigare att inte behöva uppfatta bönen som någon sorts prestation. Då blir det än viktigare att hålla fast vid det här nära bandet mellan bön och andning.
För ingen kan ju tänka att andningen är en prestation som somliga är duktigare på än andra. Själva livet är ett svar på människans grundläggande bön, och tvärtom. Så kanske är det därför som människor i hela världen, av alla religioner, också utanför den etablerade religiositeten, faktiskt ber. Bönen är ett sätt att leva med Gud, men det är ett sätt som är givet, inte taget. När det görs såna här undersökningar om bön i vårt land, så är det faktiskt så att det är fler som säger att de ber än som säger att de tror på Gud. Och det är ju en liten indikation på detta. För om det är så här, så borde ju också bön vara då ett högst allmängiltigt fenomen, och som jag just sa, så är det också det. Bön är ett av de mest mångkulturella och kulturöverskridande fenomen som vi har i vår mänskliga värld. Visst varierar bönens former världen över, men under sin yta av olikhet mellan olika kulturer så tycks bönen vara en mänsklig sammanhållande faktor. Vi vet ju alla att vår moderna svenska kultur bär många fördomsfulla perspektiv på religion och andligt liv. Och ett av dem, det är ju att religion huvudsakligen skiljer människor åt och skapar konflikter. Och visst kan det vara så, men i hög grad är det också tvärtom. Jag menar att bön bör uppfattas som en kulturförenande faktor i mycket högre grad än som kulturskiljande. Det är helt enkelt mänskligt att be. Somliga menar att människan i nödens tid tar till vad som helst, också bön. Man brukar ju säga att i skyttegravarna finns inga ateister. Och visst kan det vara så, men som helhetsförklaring till bönen räcker det inte. För det är inte bara i tider av nöd som människor ber. Också i livets vardag finns bönen där. Och skälet tror jag är att bön i så hög grad är just glädje och gensvar, inte bara nödrop. Det är ingen tillfällighet att den här sången, "Jag vill tacka livet som har gett mig så mycket", har fått sånt genomslag. Det är som om Gud har en bundsförvant i varje människas inre, oavsett vilka yttre bilder av religion och religionens bruk och missbruk man går och bär på. Och mycket tyder ju på att sekulariseringen har gått mycket hårdare åt den organiserade religiositeten än vad den har gått åt hjärtats religiositet. Och där framstår bönen som ett av de viktigare kännetecknen. Människor ber, och det finns som sagt undersökningar som visar att till och med människor som inte tror på Gud ber. Världen är full av smygbedjare. Och i Sverige så tror jag att bönen i det tysta är det förmodligen en av våra största folkrörelser. Vi ber som vi ber, och ibland är det svårt att identifiera sin egen längtan eller det där som händer i det inre med bön. Och egentligen kanske det inte heller finns någon anledning att tvinga in sina egna erfarenheter i någon sorts samlingsbegrepp som man kanske inte riktigt kan identifiera sig. Man har det man har och man gör det man gör, också inom bönens område. Däremot så finns det anledning att tjuvlyssna på de som talar om sina erfarenheter av bön, eftersom man själv kan lära sig en hel del av dem. Våra mänskliga erfarenheter hör ihop. Och därför tycker jag att vi behöver våga oss på ännu lite mer av trevande och prestigelösa samtal om bön. Och då samtal, tänker jag, som mindre handlar om hur bönen borde se ut, alltså alla de här bilderna, och utan som mer handlar om vad vi faktiskt redan har i våra liv. Och vad händer om vi hela tiden utgår från att den människa vi möter, vem det än är en människa som har en gudsrelation, en människa som har ett livs erfarenhet av Gud. En människa som får bönesvar 20 000 gånger om dagen. Spelar det någon roll om det är medvetet eller inte? Och det här kan väl vara en sorts andlig övning. Att öva sig i att möta människorna i vardagen som människor med erfarenhet av Gud. Jag skulle vilja skicka den med dig från den här kvällen. Helt enkelt det. Öva dig i att möta människorna i vardagen som människor med erfarenhet av Gud.
Vi ska förstås vara försiktiga med att lägga på andra människor våra bilder. Men det här kan ju vara ett kristet perspektiv. Att för oss uttrycka, se och begrunda konsekvenserna av att vi tror på en Gud som skapat hela tillvaron och varje människas liv. En Gud som blåst in sin livsande i varje människa. I varje människas liv finns Gud med. Och varje människa andas. I andra Mosebok, det 33 kapitlet, så möter vi märkliga perspektiv. Berättelsen är hämtad från Sinai berg, från den vandring som Israels folk gjorde i öknen vid det där tillfället när de fick 10 Guds bud och när man gjorde den katastrofala guldkalven. Så kommer ett tillfälle där Mose enligt berättelsen talar direkt med Gud. Mose tar mod till sig och säger: låt mig få se din härlighet. Men Gud svarar: mitt ansikte kan du inte få se, ty ingen människa kan se mig och leva. Det bortvända ansiktet. Visst har vi alla sett det. Det där som fått oss att undra: varför möts inte våra blickar? Vad är det som hänt? Är det sorgen eller smärtan eller vreden som lyser igenom? Kontakten med ögonen, den är vital för människan. Från det nyfödda barnet till dödsbädden, där ögon söker ögon utifrån hur livet har varit. Den där sista ögonkontakten kan vara ett långt mycket djupare evangelium än några ord av förlåtelse eller ursäkt, eller tvärtom. Vad innebär det för en relation att inte möta ett ansikte, att inte möta en blick? Vad innebär det att Gud döljer sitt ansikte? I Psaltaren så återkommer en bön ofta. Och det är bönen: Herre, dölj inte ditt ansikte för mig. Som till exempel i Psaltaren 88, 14-15. Jag ropar till dig, Herre, om morgonen. Jag ropar till dig, Herre, om morgonen stiger min bön till dig. Varför stöter du bort mig, Herre, och döljer ditt ansikte för mig? Det ligger en hel föreställningsvärld dold i de där enkla orden. Bakom dem finns en ocean av smärta. Gud, jag älskar dig. Jag längtar efter dig. Jag drömmer om dig. Varför döljer du då ditt ansikte? Det dolda ansiktet, det läser vi utifrån våra erfarenheter. Från våra sår eller från vår trygghet. För det är ju inte så enkelt som att det dolda ansiktet måste vara ett tecken på bortvändhet. I judisk föreställning så handlar det dolda ansiktet ofta om Guds fördolda omtanke, inte om avsaknaden av omtanken. Och det finns rätt många berättelser i Bibeln som faktiskt går att liksom läsa om utifrån det perspektivet. Var utdrivandet ur Eden till exempel, bort från ögonkontakten med Gud, ett straff, som det står och som man brukar läsa berättelsen? Eller är det här egentligen berättelsen om människans myndigblivande? Berättelsen om hur vi stiger ur den skyddade tillvaron, ut ur barndomen, står på egna ben? Vi upptäcker olika sidor av Gud allt eftersom tiderna förändras. Och också i berättelsen om Sinai berg så förändras perspektivet. För det nästa som Gud säger, det är: här bredvid mig finns en plats. Här bredvid mig finns en plats. Inte framför Gud, för där kan ingen människa uthärda att vara. Men bredvid. Kanske är sidan bredvid Gud nådens plats, där vi får slå oss ner i trygghet. Den plats där vi ser och handlar tillsammans med Gud. Där vi inte bespeglar oss själva och inte heller drunknar i skådandet av Gud. Och om jag får leka lite med den här berättelsen så tänker jag att när jag sitter där och jag då faktiskt vrider på huvudet lite, då ser jag Jesus. Sida vid sida kan jag, genom Jesus, tillsammans med Gud, se världen sådan som den är. På mitt skrivbord, nu ska jag sträcka mig här.
så ligger en liten ikon. Det är en bild av Jesus och en som håller armen om en person. Den heter Jesus och hans vän. Det är en av, den finns i TC bland annat. Rätt ofta så tittar jag på den här ikonen och möter ögonen. För jag behöver se in i någon annan människas ögon, någon annan persons öga för att bli till. Bönen kan inte ersätta en annan människa, men bönen finns inom samma område. Mötet med en blick, att bli sedd med goda ögon. Bönen har en allmänmänsklig sida och en kristocentrisk sida, en Jesus-sida. Och båda två är oändligt viktiga för mig. Och för mig så fördjupar de varandra. Bönens allmänmänskliga sida och bönens Jesus-sida. Men det har funnits tillfällen i mitt liv när jag har försökt att leva utan medveten bön. Bönen har känts tom och trist och urvattnad. Jag har fastnat i bilder av hur bönen borde vara som inte gått att förverkliga. Och jag vet att jag inte är ensam om att ha upplevt det så. Vid några tillfällen så har jag då liksom klivit tillbaka och väntat på att längtan skulle komma åter. Och det har den alltid gjort. För bönen vilar ju på Guds initiativ, inte mitt. Men under den här bönepausen så har jag märkt att frånvaron av bön förändrar mina perspektiv. Det får medvetenheten om Guds kärlek att liksom sjunka undan. Det skapar en illusion av att världen går att leva och förstå sekulärt. Ja, visst går det att leva ett liv med produktion och konsumtion som meningsbärare. Men om inte annat så inser man förr eller senare att det inte håller att dö på. När jag återvänder till bönen ser jag att de sekulära perspektiven inte räcker. Och jag förstår också att det är i mitt eget intresse att hålla bönen medveten för att se att tillvaron innehåller fler dimensioner. Bönen är alltså inte bara en konsekvens av min tro. Den är i minst lika hög grad en källa till min tro. För att förstå tillvaron och världen så behöver jag olika perspektiv. Jag behöver se alla de här svårbegripliga sakerna som händer från lite olika håll. Därför följer jag nyheter och jag samtalar med folk som jag inte håller med. Det är väl så de flesta gör. Och jag tänker att på samma sätt är bön viktigt för att få liksom perspektiv på livet, världen och vardagen. Och det som jag då gör, det är att försöka ta med mig mer och mer av livet in i bönen. Och ta med bönen mer och mer in i livet. Jag är medveten om att det är lite galet att säga så, för bönen är ju redan mitt i livet genom andningen. Så egentligen handlar det alltså om att göra mig själv medveten om det som redan är. Att göra det lite tydligare, lite synligare. Lyssna över det som redan finns mer än att försöka uppfinna något nytt. Bönen ger mig helt enkelt perspektiv på livet. För när jag ber över livet så sätter jag in livet i ett större sammanhang. Det finns alltså specifikt bönens perspektiv på livet som jag inte kommer åt på annat sätt än just genom bönen. Om jag tar flyktingsituationen i världen med mig in i bönen till exempel, så händer någonting med mina perspektiv. Givetvis händer olika saker i olika av oss när vi ber, men något händer om vi är ärliga i vår bön. Och om jag ber för en människa som är min motståndare, eller vad vi ska säga, så händer något i vår relation. Och om jag tar med min tacksamhet till Gud så händer något med den. Men precis som vi aldrig kan förutse vad som händer när vi samtalar förtroligt med någon som vi litar på, så vet vi inte vad som händer när vi ber över något. Då talar vi förtroligt med Gud, den som vi allra mest kan lita på, som ger oss andningen och livet. Bön är alltså inte ofarligt. Det förändrar. Man kan göra teologi av det och säga att Gud ingriper i mina tankar. Och kanske är det så, alltid eller ibland eller sällan. Men oavsett detta så händer ändå någonting när jag stannar upp inför något som är viktigt och gör mig medveten om att Gud finns mitt i detta med sin helande kärlek.
Att det blir så beror nog på att bön är så oerhört nära kopplat till relationen, till relationer. När jag ber för något så utsätter jag mig i god bemärkelse för en närkontakt med det. Och ofta är det nog människor som finns i våra böner. Och när jag ber för människor så hamnar jag på något sätt i en särskild relation till dem. Det går man inte opåverkad ifrån, till och med när jag ber för människor som jag inte ens har träffat. Att låta bönen bli synlig blir i någon bemärkelse synonymt med att lära sig att se. När jag tackar Gud för en vacker ros så sätter jag in den i Guds sammanhang. När jag ber för min medmänniska så blir hon synlig för mig med sin glädje och sin sorg och med sin plats invid Jesus sida. Och jag blir i bönen inbjuden till att göra som Paulus sa: gläd er med dem som gläder sig och gråt med dem som gråter. Romarbrevet 12. Då öppnar jag mig för att jag faktiskt själv är en del av Guds bönesvar. Att inom citationstecken lära sig att be, det är att uppleva att flödet också går i den motsatta riktningen. Att åsynen av rosen eller människan väcker min bön. Att stanna upp i livet tillsammans med den Gud som ber i vår andning hjälper oss att se tydligare hur världen egentligen ser ut. Det handlar både om att se Guds kärlek och om att höra ropet från skapelsens nöd. Vi lär oss på ett djupare sätt både vi lär känna det rop på hjälp som hörs i skapelsen och befrielsen som Gud vill räcka. Och på kyrkans gamla språk så skulle man kunna säga att bön på det sättet, ja, det leder till både lag och evangelium. Efata, öppna dig, säger Jesus i en evangelieberättelse i Markus 7. Öppna det stängda och slutna. Det finns ett antal ord av Jesus och berättelser om hans under som handlar om just det. Om hur Jesus ger syn till blinda, hörsel till döva och får stumma att tala, för att använda den tidens uttryckssätt. Han öppnar våra sinnen för att se, förstå och kommunicera med omvärlden. Kanske har vi en annan form av stumhet, dövhet och blindhet idag, där våra sinnen av vår kultur har stängt för upplevelsen av Gud. Jag menar, på människors beskrivning så verkar det ju ibland bara som det sjätte sinnet som upplever Gud idag. Men precis som mannen i berättelsen så vill jag gå till Gud med min längtan att se klarare. Jag behöver bönens perspektiv i mitt liv. Det finns förhållanden och omständigheter i livet och tillvaron som gör att det inte går att vara optimistisk. Till sist så finns bara hoppet kvar. Hopp, inte optimism, det är faktiskt en väldig skillnad. Optimister, det kan vi vara när vi har resurser och handlingsplaner. Men i hoppet, där finns bara ett trots allt kvar. Hopp, det har med förlåtelse, med nåd, med försoning, med överlåtelse att göra. Och allt det, det ligger bortanför optimismens horisont. Ska man ta i kan man faktiskt säga att optimism och hopp, det är varandras motsatser. För när vi är övertygade om att allt kommer att gå väl, när vi har handlingsplaner och handlingsutrymme och kurvorna pekar uppåt, då behövs inget hopp. Och jag tror att det är ett av skälen till att världen så lätt blir dränerad på tro när samhället har en sorts utvecklingsoptimism som grundhållning. Men när optimismen sviktar, vad finns då att hålla fast vid? Hoppet däremot, det räcks oss när det är kört, när det inte finns några utvägar, när vi står vid korset och inser att allt är slut. Profeterna i Gamla testamentet är några av de tydligaste exemplen på de som liksom håller upp hoppets bilder för våra ögon. Så här ska det vara och så här ska det bli. Så gör också Jesus. Både deras samhällskritik och deras bilder av det kommande gudsriket, det kommer ur hoppets källor. Jesus sa i sitt första tal i synagogan i Lukas 4 så här: Herrens ande är över mig, ty han har smort mig till att frambära ett glädjebud till de fattiga. Han har sänt mig att förkunna befrielse för de fångna och syn för de blinda, att ge dem förtryckta frihet och förkunna ett nådens år från Herren.
Det är ingen tillfällighet att Jesus citerar där profeten Jesaja, det är Jesaja 61, när han berättar om sitt eget uppdrag. Bilder från Guds verklighet som ska vara och ska bli vår verklighet. Också i vår tid finns sådana här profeter. Kanske var Martin Luther King och Nelson Mandela sådana personer. Du kan säkert både i lilla och stora hitta många, många flera. Profeterna håller upp bilder av möjliga världar att fästa framför våra ögon utan att tänka så mycket på vad som är rimligt och sant, vad som är bokstavligt och bildligt. För det är så den helige ande verkar. Genom att ta tag i bilderna, låta dem dansa med vår verklighet, så får vi smaka Guds godhet rakt in i den plågsamma dragkamp som tillvaron just nu framstår som. Och det är genom bönen som vi öppnar för det. För bönen är hoppets språk. Hur många människor har inte överlevt dag för dag under de allra hemskaste omständigheter genom att i hoppet be om hjälp? Eller åtminstone genom att be att mina umbäranden ska få vara insatta i ett sammanhang som är större än det som syns just nu. I bästa fall ett meningsfullt sammanhang. Om inte det så har hoppet i varje fall stått till att Gud bär hela eländet i sin hand. Om inte hoppet kan stå till framtiden så kan hoppet märkligt nog ändå leva i en sorts Guds nu, ett Guds idag. Eller kanske bara genom att orka se en hoppets sekund. Gud bygger hopp mot alla odds, mot alla rimligheter. Och det är vid korsets fot som vi hör viskningen på tredje dagen. Ryktet når oss att Jesus uppstod. Hoppet att vi alla våra dödar får ana uppståndelse och liv. Inte för att det är ett realistiskt alternativ med denna världens mått mätt. Utan för att det är att ropa på Guds närvaro och liv i det som är allt för mörkt. Vid en dödsbädd så blir optimismen ett hån. Men hoppet, det bär. Hoppet är inte trots läget i världen, utan i trots mot läget i världen. Om optimismen bygger sin framtidstro på att allt blir bättre, så tar hoppet plats mitt i allt det som förmodligen inte alls blir bättre. I bönens rop går jag till Gud med detta. Det är som med de fem kornbröden och de två fiskarna i Johannes 6. Inte tror jag att det lilla jag har räcker. Men det trodde ju å andra sidan inte den lille grabben i berättelsen heller. Men han vände sig till Jesus. Vi är vännerna som bär fram den lame mannen till Jesus och gör hål i taket. Vi gör det därför att vi inte själva kan. Och därför att vi inte själva orkar vidare. Men i hoppet handlar vi ändå. Någon har sagt så här, man ber större än sin tro. Man ber större än sin tro. Bönen är inte rädd för att sträcka sig längre än vad tron vågar. Och så är det nog för både bedjare och sökare. Och förmodligen är det därför de människor som säger sig be är fler än de som säger sig tro. Bönen är nära släkt med poesin. Den står sig slätt när det gäller de praktiska lösningarna. Men den klarar inte av att vara tyst när hoppet står på spel. För att bevara oss från att tappa hoppet så har kristna i alla tider sjungit hoppets sånger mitt i mörkret. Gud finns i allt och därför finns det skäl till hopp också när alla synbara jordiska skäl har gått förlorade. Ibland handlar allt som återstår om att dela lidandet med varandra. Det är också en sorts hopp. Ibland säger man ju att bönen är trons modersmål. Men jag undrar faktiskt, snarare är den hoppets modersmål. Det är just bönen som är det mänskliga förhållningssätt som finns långt utanför den etablerade religionens ramar. Också hos många som inte tror på Gud. Så länge jag ber så håller jag fast i mitt hopp. Så länge jag hoppas finns det anledning att be. Bön är ett hoppets språk, vårt kanske enda sätt att tala om och längta efter det som vi inte ser. Och det kan vi göra vare sig vi har en tro eller inte. För man ber större än sin tro. Så var landar vi då för att avsluta? Ja, förhoppningsvis de 20 000 bönesvaren
Bönen finns där redan och det räcker så. Mer behövs inte, för det är detta Gud ger var och en av oss. Men det är lätt att se att bönen för oss samman också med en massa andra människor som kanske mer betraktar sig som sökare än som bedjare. Det är spännande perspektiv, tycker jag. Ju mer jag ber och ju mer jag funderar kring bönen, desto mer fascinerad blir jag av bönens möjligheter. Det finns liksom öppna dörrar ut i hela det mänskliga livet från bönen. Och alla aspekter av mänskligt liv har en dörr som vetter åt bönen. Och hur skulle det kunna vara på något annat sätt när vi tror på en Gud som skapat himlar och jord, på allt vad synligt och osynligt är? Och om inte annat så kan vi ju faktiskt glädja oss åt att vi under den här timman får ungefär 18 750 bönesvar, eftersom vi är dryga 30 personer här. Tack ska ni ha.